Hej igen, vi fortsätter och vi tar nästa grej, för som vi har märkt så kommer vi att börja dagen lite grann med allmän datasäkerhetsprat, och sen så kommer vi att smyga närmare och närmare själva webben. Och ett bra steg i den riktningen skulle ju vara att prata om hur autentisering går till på webben. Det finns ju några olika sätt vi kan använda oss av för att autentisera oss på webben, som sagt. Men det finns en ohotad etta på tronen där. Och den här heter naturligtvis formulär. Så autentisering med formulär är en av de absolut vanligaste sätten vi kan använda oss av för att just göra själva autentiseringen. Exempelvis så har vi bilden här framför oss. Logga in till Gmail, och för att logga in på Gmail så behöver vi ett Google-konto, och det här Google-kontot använder vi ju naturligtvis först en username-ruta. I det här fallet så frågar den efter e-post eller telefonnummer, och sen så frågar den efter lösenordet. Den första delen här är ju identifieringsrutan, och den andra rutan med lösenord heter autentiseringsrutan. Så formulär är väldigt, väldigt vanligt att använda sig av som autentiseringsteknik helt enkelt på webben. Så varför är det så himmelens vanligt med just att använda sig av formulär för att autentisera? Det finns en hel del fördelar med att använda sig av ett formulär som autentiseringsteknik. Vi har en enkelhet i att använda oss av formulär. Rent tekniskt bakom ytan att skapa autentisering med hjälp av formulär är väldigt, väldigt enkelt. Vi behöver göra två textrutor, en inputruta som heter username och en inputruta som heter password. Och sen så kan vi helt enkelt kryptera de här grejerna. Vi kan ställa en fråga till databasen: är det här rätt uppgifter? För vi tänker oss att vi har en databas med alla användare inloggade i, så att säga, i olika rader där. Och vi kan då få ett ganska snabbt och bra svar på huruvida det här var rätt uppgifter eller inte. Så det är väldigt lätt att göra det här rent tekniskt. Nästa grej som gör det här bra är att själva interfacet runt den här autentiseringen, den kan ju skapas av designers. Vi kan göra ett formulär, och det här formuläret smälter liksom in på webbplatsen. Vi kan designa det här formuläret så att det funkar väldigt, väldigt bra på den webbplats vi är. Två stycken formulär för att logga in ser antagligen inte ut på samma sätt. Och anledningen är att vi som designers kan designa den här login-formuläret på ett sätt som gör att det smälter ihop med resten av sajten. Så att utveckla just formulärinloggningar är en fördel även för designteamet. Sen måste vi ju inte sluta bara vid att vi har username password-rutan. Naturligtvis kan vi med webbformulär använda oss av multifaktorautentisering. Du skriver in username password, det säger pling i mobiltelefonen, och där kommer det upp en kod som du ska mata in. Eller det säger pling i mejlet och så kommer det en kod man matar in. Vi kan på ett ganska enkelt sätt använda oss av fler faktorer helt enkelt än bara de här två textrutorna. Och det är tämligen smidigt att göra det där med hjälp av formulär. Så formulär har mycket som liksom pratar för sig. Ska absolut inte förringa nackdelarna med formulär. Du måste ha en säker kanal för att använda formulär. Du kan naturligtvis få det att funka ändå, men du vill definitivt ha en säker kanal. Det vill säga formulärdata som skickas från klienten till servern behöver verkligen gå i en krypterad tunnel.
För om du inte har en HTTPS-anslutning mellan klienten och servern så blir ju det de facto att skriva username password på en lapp på torget och sätta upp. Så du vill ha en säker kanal mellan din klient och server. Du vill ha hänglåset uppe vid adressraden, för då sker en kryptering av informationen, och i det här fallet är ju informationen username password, och den vill du troligen skydda, skulle jag gissa på, liksom bara gissa på att du vill skydda det där. Så username password är ett av de tillfällena där du definitivt vill skydda trafiken. Så det finns ju andra typer av autentiseringar också. Vissa är närbesläktade med formuläret, men jag tänkte vi kan väl ta och nämna dem i alla fall. Single sign-on av olika manier kan man använda sig av. Shibboleth är en autentiseringsmaskin som jag behöver nästan ta upp här. Shibboleth är en single sign-on, det vill säga du loggar in en gång och det du får är en biljett, och den här biljetten kan vara giltig på flera olika sajter inom ett företag normalt sett. Om du har exempelvis ett företag, låt oss säga en skola som jag står i, så har vi en autentiseringscentral så att säga som drivs av Shibboleth. Och om du har loggat in korrekt på den här Shibboleth-autentiseraren så kommer du att få ett token, du kommer att få ett giltigt stämpelkort, och det här stämpelkortet kan du då visa upp på flera sajter inom vår organisation, inom den här skolan, för det finns massvis med tjänster inom skolan som kräver login. Och om du en gång har använt dig av våran Shibboleth-inloggning så kommer du att få ett token. Du kommer att få en giltig biljett som gör att du kan gå med den här biljetten och visa upp den för många olika webbtjänster. Och det är där som single sign-on kommer in i bilden helt enkelt. Du får en biljett och du visar upp den här biljetten helt enkelt. Man kan också använda Windows inloggningen, alltså de uppgifterna som du har på Windows-datorn för att logga in på företaget eller var det nu är någonstans. Det kan också användas som autentiseringsmaterial. Ett ganska bra sätt faktiskt, förutsatt att alla använder Windows då naturligtvis. För då har du en central repository där du bara har Windows-login, och Windows-loginet är den som ger dig tillträde även till olika webbresurser, exempelvis inom organisationen. Det finns olika former av tokens, one-time passwords, secure ID. Du kan använda publika nycklar, till exempel du kan använda Googles eller Facebooks för att nämna ett par. Deras autentiseringstekniker för att låta dig kunna få tillträde till massvis med olika resurser. Så det finns många alternativ att använda sig av vad det gäller autentisering. Man måste inte använda sig just av formulär. Jag vill inte minnas att det finns någon lag någonstans som säger att du måste använda dig av formulärinloggningar. Bara så ni vet. Vi kör vidare lite grann på det här med autentisering och kommer fram till rollbaserad accesskontroll, eller RBAC som man brukar förkorta det. Rollbaserad accesskontroll är standard 1A skulle jag säga i dagsläget. Det funkar som så att du börjar med roller istället för att se att Anna får göra det där och Bertil får göra det där och Katrin får göra det där och David får göra det där. Istället för att gå på den nivån så att säga, så definierar du istället upp roller, och de här rollerna kan man normalt sett hitta redan i organisationen. Så du börjar med att identifiera vilka roller som finns. Det kan vara rollen administrator, rollen gruppledare, rollen utvecklare eller rollen, ja, det kan finnas massvis med olika roller i en organisation. Man börjar med att leta reda på vilka roller som finns. Sen
ser du till att kolla upp vad ska de här rollerna ha för rättigheter. Rollen gruppledare till exempel, vad ska den rollen kunna göra? Jo, en gruppledare ska till exempel kunna skriva på webbsidan. En gruppledare ska kunna göra det och det och det. Och sedan har vi rollen utvecklare. Vad ska rollen utvecklare kunna göra? Jo, de och de och de sakerna ska utvecklarrollen kunna göra. Och när det här är färdigt så att säga, när vi har definierat upp alla roller och definierat upp alla rättigheter som de här rollerna ska kunna göra, då ser vi till att hamna ner på entitetsnivån. Entiteten kan vara exempelvis Anna. Anna är en gruppledare, så därför tilldelas Anna gruppledarens rättigheter. Bertil kanske är en admin, så därför tilldelas Bertil rollen admin. Katrin kanske är en utvecklare och därför tilldelas Katrin rollen utvecklare. Så om ni är med nu, så vi definierar upp vilka roller som kan finnas och sedan så definierar vi upp vilka rättigheter de här rollerna ska ha och sen ser vi till att ploppa in människorna i rätt roll helt enkelt. Och på det sättet så löser vi det här med rollbaserad accesskontroll. Att använda sig av rollbaserad accesskontroll är väldigt mycket lättare än att stå att hitta vilken person som ska få lov att göra vad helt enkelt. De här rollerna som vi använder oss av inom rollbaserad accesskontroll är med största säkerhet roller som redan finns. Det finns många stycken administrativa fördelar med att använda sig av just rollbaserad accesskontroll. Om det kommer en ny person anställd på företaget, ja, den här personen vet ju redan vad den ska göra på företaget när den kommer in där. Den har fått rollen som att bara utvecklare på det här och det här. Den ska utveckla någonting. Och i sådana fall blir det väldigt, väldigt enkelt. Vi tar den här nya personen och tilldelar personen rollen utvecklare. Så vi behöver väldigt sällan tänka en gång till och framförallt vi kommer runt det här träsket med speciallösningar. Att just ja, Efraim, han ska kunna göra det där också. Han ska vara ungefär så där, men han behöver de här och de här grejerna liksom. Så att använda sig av rollbaserad accesskontroll, det är jättepoppis och jättepraktiskt också. Ett litet exempel på hur det där kan funka med rollbaserad accesskontroll. Vi har en del roller som vi har laddat in till vänster här och vi tittar lite närmare på vad är det den här rollen ska kunna göra. Vi har definierat ett par stycken olika roller här och sedan så har vi till höger i bilden tre stycken olika users och vi säger att den här usern längst upp, den ska få den här övre rollen. User i mitten ska få rollerna av båda två. Och den som är längst ner, den user längst ner, den ska få den undre rollen. Så på det sättet så kan vi helt sonika ta och hitta vad är det för olika roller som vi har. Och vi kan helt enkelt tilldela de här olika personerna olika roller. Ni som har hållit på med WordPress ett tag nu tycker nog att det där inte känns helt obekant. Om vi tar exempelvis WordPress så använder sig WordPress av just rollbaserad accesskontroll. När vi skapar en användare i WordPress så kan vi då tilldela den här användaren en viss roll. I standardutbudet så finns rollerna subscriber, contributor, author, editor och administrator. Det är de rollerna som finns liksom färdiggjorda i WordPress. Och oavsett om jag heter Nisse eller Katrin så kommer jag att kunna tilldelas en viss roll här. Jag behöver inte göra speciallösningar för personer så att säga. Jag tilldelar personer till en viss roll istället. Och
det här med rollbaserad accesskontroll, det är ju ingenting som vi som WordPress-utvecklare finner ovanligt eller märkligt på något som helst sätt. Det är så vi har jobbat i åratal liksom. Så rollbaserad accesskontroll är extremt vanligt och det används ungefär överallt. Om ni tänker en skola med 50 000 studenter och 2000 personal, så låter det lite fånigt att behöva sitta och skriva: ja, studenten Anna Andersson ska få de här rättigheterna till den här och den här och den här tjänsten. Och sen har vi nästa person, Anna Antonsson. Ja, Anna Antonsson, hon ska ha ja, precis samma rättigheter faktiskt som den förra hade och så vidare. Så rollbaserad accesskontroll är extremt vanligt och det används överallt av den enkla anledningen att det är briljant. Rollbaserad accesskontroll, som WordPress-utvecklare så känner vi oss väldigt välbekanta med konceptet. Och det är en bra anledning till varför. Därför att det är så himla smidigt. Så, vi fortsätter om en liten stund. Tack för mig.